Hey, welcome to Baka. Dahar dan den har igen om gången så går jag igenom konjugat regel som ingår i matematik M2B. E Eh mm. konjugat, vi kan tänka at om jag har den som är viktigast att ni ska förstå när det är konjugat är att jag har exakt samma tal. Jag har A, jag har B och jag har A o B. Odo då har jag Um, en av dem är positiv och en av dem är negativ. Då kan man säga att de är konjugata. Okej, okay? så so, de är bara konjugata när en av dem är positiv och en av dem är negativ. Så so, det spelar ingen roll om den ser ut så här. E, B Nej, Jo här med A så ser vi att A och negativ A de är konjugata så det är fortfarande konjugat. Så vi ska titta hur, hur det funkar det här. Så om vi fortsätter med den som vi har gjort med parentes multiplikation så har vi A upphöjt till 2. sen vi har negativ AB och sen vi har positiv AB och sen vi har negativ B upphöjt till 2. De här är noll, det betyder vi har A till 2 subtuära med b till två. Så om vi har konjugata, vi tar bara de första så. Minus den andra termen i kvadrat då, menade jag. Okay. Vi ska prova om det här är sant också. Så här har vi ab. Och sen har vi negativ A till 2 Så den här är ju eh, B upphöjt till 2. Då har vi negativ AB. Så den här är 0. Så har vi B upphöjt till 2. jag med A upphöjt till 2. Ser du som de som är konjugata är hela tiden minus här. Okej, okay? så A är ju de som är konjugata här. Det är därför att vi har minus där. Minus A upphöjt till 2. Det är bra att tänka. Okej, okay. så kom ihåg nu att när vi har A plus B A minus B. De är konjugata. Jag skulle inte skrivit där därför att jag, jag tror det är någonting som stör i den här sidan. Skriver jag här. här den här delen då. A plus B. A minus B. Det spelar ingen roll om den ser ut så här också. Just det, ja, jag har inte gått igenom den. än. Alltså minus kommer först innan plus så so har vi a upphöjt till 2 minus b upphöjt till 2 ändå. Mm? Ja Då tittar vi på några exempel nu då. Så so har vi a upphöjt till 2, då har vi x upphöjt till 2 och sen minus b upphöjt till 2, där är ju 25. 5 gånger 5 är ju 25. Och här den och den så so har vi x upphöjt till 2. Subtra med 36. Den här är inte så svår. Och den multiplicerar med den 4x. Multiplicera med 4x har vi 16 x 2. Och sen där med den subtra med 0,09. Och den här är de konjugata 6 och negativ 6 är konjugata. Så den, är, den här konjugatregeln går. Och vi har den. där har vi x till 2.

36 och sen adderar x upphöjt till 2. Och sen adderar vi 6x. Så den här är 0 så har vi x upphöjt till 2. Subtrahera med 36. Kom ihåg det. Så länge de är konjugata så ni kan använda konjugatregeln. Sen okay. har vi blandning. Så har vi 9 x upphöjt till 2. Subtrahera med. Den här negativ för parentesen struntar jag i än så länge. Och sen räknar jag ut istället den, de som är konjugata eller de som finns i parentesen. Så har vi den multiplicerar med den, de är konjugata så har vi 3 x 2. A 9 x till 2. Och sen den är den, subtra med y2. Nu kan jag sätta in att multiplicera i negativ till båda termen. Där är 9x upphöjt till 2, så där är 9x upphöjt till 2. Addera med e till 2. De här blir 0, så har vi e till 2. Och som du ser här nu, det här exempel, exemplet har konjugat, konjugata, e och negativ i. Sen vi har också kvadrering, så det konjugatregel och kvadreringsregel som, som, som gäller i, det här, uh, i den här uppgiften. Så har vi den gånger den så har vi 6 x mm -hmm. Det är det 36, det är 6 gånger 6 är 36, x upphöjt till 2 och sen subtraherma i upphöjt till 2. Subtraherma, vi har subtraherma där eller minus där och sen kvadreringsregel har vi 6x i kvadrat subtraherar med 2a. Det här är vårt a. Så so 6x e, och vårt b är ju y. Addera med e upphöjt till 2. Så so, kan vi få bort äh, parentesen nu. Så 36x upphöjt till 2. Subtrahera med y upphöjt till 2. Subtrahera med 36. X upphöjt 2 och sen vi har 12 x i, så Xy subtraherat med y upphöjt till 2. Så Den här är noll och den här är noll, så har vi bara 12 x i. Som ni har sagt nu, man kan blanda kvadreringsregel och konjugatregel. Så det är bra att kunna dem fortfarande även om du har gått igenom dem och kanske säger att jag har lärt dem och det är dags att glömma dem. Nej, du ska inte glömma dem därför att vi kommer att använda dem många gånger. Särskilt om vi ska läsa 3D. Okej, okay. så när du är redo så går du till sidan eh, 29 till 31. Uppgifterna 11.15 till 11.39. Och som sagt du får hjälp om du behöver genom att uh, kontakta mig eller din lärare eller någon som du känner. Facit också kan hjälpa till. Här är så bra. Hej då!